God dag och varmt välkomna till Webbstjärnan 2017! Har vi det bra? Har vi det bra? Hoppas att ni har det bra där hemma också. Det här streamas ju ut, inte bara till Sverige, Norge, Danmark, utan hela världen. La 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 la! Luftballonger, la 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 la! Herzlich willkommen zu denna livesändningen Deutschland. Kristina Alexandersson, älskade vänner, ge hon en kärleksfull applåd. Tack. Kristina, vi har samlats här idag för att hylla inte bara svensk skola utan också internetarbetet. Berätta lite om det här med webbstjärnan. Tack. Jag tänkte att jag skulle visa webbstjärnans logga först. Jag gör det, jag gör det. Får gjort det. Då ska det vara applåd då. Ja, det ska det vara. Och så vill jag också passa på att önska er varmt välkomna till oss på IS. Det är oss vi är idag på Hammarby Kaj 10D, våra alldeles nya fantastiska lokaler. Och än en gång så är det dags för att kora årets webbstjärnor. Och jag är lyckligt lottad som har både Sebastian och Ola här för att hjälpa mig. Eller om det är jag som hjälper dem, jag vet inte. Du hjälper oss, vi känner oss otrygga vid din sida. I år så har webbstjärnan varit nästan lika stor som den var i fjol. Skillnaden var 2000 elever. Vi hade i sammanlagt så såg webbstjärnan ut så här. Vi hade 1731 webbplatser. Applåder! Det betyder att ni som sitter här inne, ni har alltså blivit nominerade utav 1731 webbplatser. Så det är en ganska sliten hårs liksom nålsöga ni har tagit igenom. Det var 65 000 elever som deltog. Och utav de här 65 000 eleverna så blev det 15 stycken lag kvar. Och det är ni som är de nominerade. Varmt välkomna! Vi ska väl utse vinnarna, eller ska jag berätta vilka som är nominerade? Ja, jag tycker vi ska göra det. Vi kommer alltså börja med kategori gymnasiet, börjar vi med. Och de nominerade är vilka då, Kristina? De nominerade är följande webbplatser. Nu ska vi se om jag kan få det här att funka också. Jag tror att Sebastian är så stor så att han liksom döljer hela min tråd. Ska vi...